Vi ska inspela igen till Henrik Johansson på Alfagatan. Och gärna. Gärna. Kom igen. Snacka. Jag måste flöda. Tänker vara inte ledsen nu. Nej. Jag ska inte vara ledsen. Det är bra med Johanna. Och nej, vi byter. Hon är värdelös. Helt så här. Det är så till va? Det är missionär va? Det är så här jag ska vara. Missionären känner på. Med fingrarna. Så här. Från början var det så här. Men det var så här. Sen när man blev äldre så insåg man att det var mer så här. Och då var det ju så. Det är så tjejer man gillar. Och lite mer så här också kanske. Och den här tummen kom in i bilden. Ja. Varför fixa ut mitt för? Någon som håller emot mig. Ja, nu har vi ett spik i alla fall till vår dokumentär. Det är 5 megapixlar på den här. Det ska bli hygglig kvalitet. Vi ska dokumentera allt som är där ikväll. Vi ska försöka så gott vi kan. Snacksatt! Det är så det här. Nästa och Fredrik. Sen så den Sandhjärtgatan nu och jag är Stallvägen. Det är massa asfalt och Vi är på arbetssystemet. ja, vi har kommit till Europa nu. Och vi kör på E4. Stronger var det. I åren. Jag ska spela den. Jag gör det. Överrösta henne då. Mycket bättre musik. Ja, förstår väl. Jag ska försöka hitta den. Låt det gå. Nu söker vi. Snart är vi framme i Oakley. Där just nu, där bor vi. Jag har hittat en gammal sten. Visar ni? Jag ska gälla upp nu. Spelar upp det finns där. Hej! Det går inte med. Det är högsta. Get much stronger. I know. Pneumonia. Jag kommenterar dem som går in i som ger mig som går på. Jag lägger av. Jag dokumenterar också runda. Det här beror till imorgon va? Är det dags att stoppa nu eller? Stoppa nu. Nu räcker det. Jag vill inte vara med. Nu VIP-tår. Sista rundan blir... E4, here we come. E4.